kompis ringde mig idag att han behöver hjälp med vet. Jag ska köra det här vetet där inne i stugan och det ska sparas till nästa vinter. Glöm inte att prenumerera i Zatullas kanal. Det är Afghan Ero TV. Och då kör vi. Följ med. Tack så mycket. Ja. Hallå, hur går det? Hallå, jo det går bra. Härligt. Det är så här ser ut. Kommer vetan där ute, inne i det här stugan. Och sen fixar vi som ett staket. För att ska ta mer plats i det här inne. Nu, det här är sista lasten. Och när det här är klart så ska vi gå och grilla lite. Följ med oss hela videon. Följ med. Tack så mycket.